Då är det dags för Stellans stalltips för den allra sista ronden. Schack-SM i Ronneby 2018. Hallå Stellan. Hallå, hallå. Du, inför det här stalltipset så sa du att ja, det är fyra klara partier och sen är det en riktigt svår nöt att knäcka. Ja. Och du får berätta. Ska jag börja med de säkra kanske? Gör det. Vi kan börja med Blomqvist mot Westerberg. Det tror jag kommer bli remi. De har båda förlorat idag. Inget speciellt att spela för. Det kan lätt bli remi i ett sånt parti. Kramling möter Jungmin Seo. Och Pia har ju inte vunnit något parti än. Det skulle vara det att hon vill gärna vinna ett parti. Men hon har inte lyckats vinna något. Jungmin försvarar ju sig jättebra i alla partier. Han var ju mycket nära att vinna idag mot Johnny Hector. Jag tror det partiet också kommer att sluta remi. Och sen har vi partiet mellan just Johnny Hector och Axel Smith. Och Smith har ju remiserat de 8 första partierna. Han kommer förmodligen remisera den 9:e också. Så jag tror att det partiet också slutar remi. Då är det ett kvar. Nej, det är två kvar. Nej, det är två kvar. Förlåt. Också, ja, det är mycket spännande partiet. Ja, Tiger Hilla mot Grandelius. Och ja, nu är vi i toppstriden. Ja, nu är det spännande. Men det, vad ändå tyckte du var... Ja, Tiger har 6 poäng. Grandelius har 5. Grandelius har inte vunnit nu på... Är det 3 eller 4 ronder? Tiger spelar bra. Jag tror inte Grandelius kan slå Tiger som svart imorgon. Utan jag tror faktiskt att det kommer sluta remi. Och då är vi framme vid... Nöten. Min nöten. Oskar von Bar vit mot Hans Tikkanen. Och där är lite frågan om hur hårt Tikkanen satsar på att vinna. Om han ser att Hilla på Grandelius är på väg mot remi till exempel. Är han då nöjd med ett särspel mot Tiger? Eller vill han avgöra? Och ett annat problem är ju att von Bar spelade ganska bra idag mot Axel Smith. Pressade länge. Ja, det tyckte han spelade. Det var nog hans bästa parti. Så att det är ingen man bara går ut och vinner mot som svart heller. Mycket svårt. Jag tippar ändå att Hans Tikkanen vinner partiet på ren vilja. Och i så fall, om det stämmer, så skulle han ju då bli svensk mästare utan särspel. Ja. Det är lite tråkigt. Jag ser gärna ett särspel. Jag tycker det skulle vara roligt. Men man kan ändå säga otroligt spännande imorgon. Ja. Och se. Ja. Tack ska du ha. Tack.